Ingen tid att tänka över, slentrianen den bara söver, och längtan och våra visioner. Hälften vågat, allt är vunnet. Imorgon ska livet få sin chans. Vi ska göra det andra har drömt om. Oh,
Ja, det är väl ungefär så man känner det. Lite grann. Det skulle vara skönt att bara sticka iväg en stund, faktiskt. Jag vet inte om man ska sticka ifrån... Jag vet inte om man ska sticka ifrån... Vad ska man säga? Dagsläget. Eller om man bara ska försöka få en semester. Eller om man faktiskt... Jag är ganska nöjd så här också, faktiskt. Så är det ju. Hör ni allihopa. Kul. Idag är det fredag. Och... Ja, jag tänkte först inte sända idag, för jag tänkte jag behöver vila. Ibland behöver man vila och så. Men så kom jag på att jag inte gjort annat idag än just vilat. Jag har varit på en begravning för Micke Nordfors, doktor Nordfors. Begravningen kanske inte var riktigt, men det var, ja, jo, nej, ja, det var i kyrkan. Så själva jordfästningen på något sätt var det nu. Hur den ska skötas, det sker väl sen. Det var en stark upplevelse faktiskt. Det var det. Det var en kraftig kille. Rent mentalt var han helt fantastisk. Och jag måste säga det att jag har såna varma tankar om den här människan, Mikael Nordfors. Verkligen. Han hade problem med sina höfter. Otroliga problem. Han hade svårt att gå. Och det är ju en grundförutsättning lite grann för ett liv. Att kunna ta sig från A till B. Eller A till Ö. Beror på hur långt man ska då. Men så han fick ju hjälp av ett par stycken sådana här starka medel som det heter. Vilket gjorde att han gjorde några filmer på slutet som inte var de mest lyckade. Men man måste beakta en människa efter vem människan egentligen är. Och jag ska säga, är någon människa som jag högaktar väldigt mycket så är det han. Faktiskt, det ska ni ha klart för er. Så jag var på begravningen idag i alla fall och den var majestätisk. Hur många människor som... Alltså det var väldigt många där och det var väldigt mycket sorg och saknad. Men som jag ser det här med begravningar, jag har svårt för att sitta och vara ledsen. För han slipper ju mycket av det här som vi håller på med idag. Han slipper ju hålla på och bråka om allting som vi gör. För man måste bråka till sig saker och ting, tycker jag. Vi kan inte bara sitta och säga så här. Alltså jag har ju vänner och bekanta som säger, men Uffe, vi har väl det bra i Sverige. Alltså allting är... Allting är ju liksom, vad ska man säga, det är relativt, va? Vi tar det bra i mångt och mycket, det har vi. Men vi saknar mycket också i Sverige. Vi saknar till exempel att när någonting blir fel så säger svensken nästan aldrig ifrån att nu får det fan vara nog. Och just den grejen gillar jag hårt, det här med att nu får det fan vara nog. Och Micke har gjort en låt där han sjunger det. Den gjorde han faktiskt något år innan han gick hädan. För 1,5 år sedan ungefär, tror jag det var. Ja, den är fantastisk. Den är... Ja, jag ska spela den på slutet, tänkte jag. Lika bra. Som liten påminnelse om en man som var otroligt kraftfull. Det kändes overkligt när man gick fram och la handen på kistan där. Det kändes overkligt, men det kändes att jag ville göra det liksom för att känna att man fick en kontakt på något sätt, va? Det är så konstigt när människor som man pratar med ena dagen och sen nästa dag går det inte att prata med dem längre. Visst är det konstigt? Jag tycker det är jättekonstigt. Jag vet inte riktigt hur du tacklar sånt där själv riktigt. Märkligt. Ja. Det var jag har gjort idag. Och det var ju fantastiskt trevligt, förutom att han inte då är med längre. Det är inte lika kul. Mm. Här fick jag en liten hjälp här. Minneshögtid var det nog. Ja, det var det säkert. Det var nog det var. För det var. Det var en minneshögtid i kyrkan. Men ändå, så jag brukar kalla det för begravning på sätt och vis. För det är väl där man är liksom. Och sen händer det inte så mycket mer egentligen när man är med. Förr i tiden stod man ju runt en kista liksom oftast. Och så hissar man ner folk i marken.
Jag funderar på det själv eftersom jag höll på att gå hädan i förra sommaren. Då tänkte jag så här, vad vill jag att de ska göra med mig? Liksom? Jag tänker hårt på det där ibland och inte för jag är rädd för döden utan mer liksom, jag är mer rädd för människorna som ska ta hand om mig. Aldrig kommer någon sån där liten praktikant på 18 år och kör in mig liksom på fel ställe där man brinner upp. Nej, jag funderar på det. Man kanske skulle bara ut i skogen och gömma sig. Men det är taskigt om någon som kanske hittar den. Det är ett bra ämne på en fredagkväll. Verkligen. Det här är sant. Nu slipper Micke ha ont mera i alla fall. Och det är sant. Han slipper det. Han hade otroliga problem med höfterna. Det var ingen lek. Alltså, jag såg honom några gånger när han knappt kunde ta sig fram. Flera gånger fick han stödja sig på mig liksom, när jag träffade honom. För att han... Ja. Och smärta är väl liksom typ... Det är väl konstigt det där med smärta tycker jag. För att om man får ett sandkorn i ögat, va? Och så får man inte ut det sandkornet. Då tycker man att det är bland det jävligaste man kan ha. Fast det är det ju inte. Det är bara ett sandkorn i ögat, va? Så får man riktigt ont i magen någon gång. Alltså riktigt ont. Magknip. Då är det det värsta man kan ha. Jag brukar få kramp i ena benet när jag sover. Jag brukar vakna mitt i natten av vrålkramp i benet. Ja, då måste jag känna det faktiskt att det är det värsta man kan ha. Man kan inte ha värre än det på något sätt, tycker jag. Ja, det är så mycket grejer som är det värsta som kan hända. Ja, man kan få in en har ni gjort det? Man drar så här på en planka eller någonting. Där det finns stickor, så får man in en sticka under nageln. Ja, det är lite jobbigt. Det kan man tycka är bland det värsta man kan få. Eller man biter sig i tungan. Någon gång när man äter och har jättebråttom så biter man sig i tungan. Då är det fan det värsta man kan uppleva just då. Ja, migrän är inte så kul heller. Ryggskott, det kan också vara det värsta. Det vet jag. Fast jag vet en grej som inte gör så ont, men det är bland det värsta. Det är när man får nackskott. Och det är någonting man skulle kunna prata om nu för tiden. Liksom. Är det tanken att vi ska få det en del av oss? Det känns så ibland. Det känns som att man drar åt snaran liksom. Den här åsiktskorridoren blir smalare och smalare och smalare. Och till slut är den så smal va, så att man liksom... Sådär, på något sätt. Det känns så. Fast man får ju säga vad man vill fortfarande, precis som förut. Va? Fast det finns ju konsekvenser fortfarande. Alltså. Det gör ju det. Jag förstår mig inte på det där riktigt. Nu har de gjort en lag som heter spionlagen. Ja. Och så har man SIOP-gruppen då, som ligger under MSB för de som är intresserade av det. Då är vi bara ute efter att sätta dit oss. Vi vanliga medborgare, vi som betalar deras lön. Kan ni tänka er det? Vi pröjsar deras lön för att ha övervakning. Och då när man kommer in på ordet övervakning där. Ja. Mm. Just det. Jag tänkte på det här om dagen, det här med övervakning. Alltså jag gillar ju, på sätt och vis gillar jag övervakning på ett sätt. Alltså övervakning, det var bra. Att sitta i kameror så att ja, på mörka ställen där tjejer lätt kan bli våldtagna. Det är bra om det finns kameror där alltså. Övervakning sa ni, ja. Jag kan tycka att det kan vara bra. Övervakning av vägarna till exempel. Så man ser vad man ska köra och inte köra. För att det finns ju olika kameror på olika ställen som visar att där är det fritt. Så då kan man köra dit. Och så kör man där istället. Och det är sådana övervakning som hjälper oss liksom. Men nu känns det ju som att övervakningen här har andra syften. Va? Och jag är egentligen inte så rädd för att bli övervakad. Inte ens av det andra syftet. De får gärna veta var jag är någonstans. Jag skiter i vilket faktiskt. De kan fara och flyga. Men det är en grej med den här övervakningen som är otrivsam. Och det är en grej som inte många snackar om så mycket. Utan man säger mest att bli övervakad. Alltså det är liksom vad du än gör och var du än är någonstans så tittar de på dig. Ja, det gör de ju på stan ändå. Förr i tiden gjorde de det när jag sprang omkring med såna här konstiga kläder. Man var ju, jag gillade att ha konstiga kläder när jag var liten. Ja, gillade ju Henrik när han kom ut och tyckte han hade balla kläder. Så jag hade ju sådana konstiga kläder ibland.
Jag vill vara konstig. Nej, det dumma med den här övervakningen som är på väg in, det tycker jag inte är att de vet var du är. För det vet de ju ändå. De vet ju var du sover någonstans. De vet ju var du bor. Och man ska nog inte kalla det för dem heller. Utan det är några av oss som fick ett jobb. Så för 100 spänn i timmen så sitter vi där och övervakar varandra och så är det. Det är rätt sjukt faktiskt. Men som jag ser då, så är det själva rädslan. För den här nya övervakningen som kommer nu, va? Den har ju Kina. Det är den som är på väg in här liksom. Om vi inte säger till. Men det är den här rädslan som man kan få. För att den kan funka så här, övervakningen. Du står och väntar på att gå över gatan. Men nu får man göra det i Sverige. Just nu får man göra det när det är röd gubbe. Nu får man gå mot rött. Men vi har blivit så tämjda av att inte gå när det är röd gubbe. Så vi står oftast kvar även om det inte finns en bil. Och även att det är tillåtet. För det var inte tillåtet förut. Och då kan man gripa sådana här grejen att jag undrar om det verkligen är tillåtet nu. Och så skiter man i det. Då står man och väntar där. Kommer inte en bil. Men man står där ändå som en fåne. Den nya övervakningen kan lätt bli så att om det är förbjudet att gå ut över gatan, till exempel, och så gör du det ändå och tänker, ja, men det kommer inga bilar så jag gör det. Och där försvann 1000 kronor från ditt bankkonto. Sen råkar du göra något annat som, ja, du tänker inte på det, för att det är, du kanske inte ens vet om den här lagen, för nya lagar så har du ingen aning om. Man är inte inne på riksdagens hemsida direkt och kollar, och regeringens hemsida och kollar liksom nya lagar. Det är inte liksom, det är inte det roligaste, va? Så det gör man inte. Men det är viktigt att du kan dem. För om du gör någonting där ute som du inte känner till, så måste du stå för det ändå. För du ska kunna. Det är alltså en regel att du måste kunna lagen. Det är så. Det är inte upp till myndigheterna att visa dig de nya lagarna. Det är upp till dig att ta reda på de nya lagarna. Och det tror jag inte någon av dem jag känner i alla fall. Ingen jag känner går in på myndigheternas hemsidor och kollar de nya lagarna. Men det som skrämmer mig då är att om du gör en grej, finns ingen polis i närheten och du vet inte ens att du gjorde fel. Du bara gjorde en grej som du gjorde igår. Men tyvärr kom det en ny lag igår kväll. Och det är bara ett exempel. Så ser de här kamerorna dig. De skannar av vem du är. Precis. Och så får du ett nytt sån här social score, alltså ett nytt poäng, va, som är lite lägre än det förra. Och då kan det bli så att du till exempel inte får åka på semester. Du får inte handla det och det. Du får inte gå på bio. Nu räknar jag upp exempel som bara är, ja, exempel. Men just på det här sättet kan de styra oss sen. Och det är inte dem, utan det här är en idioti, va. Några tycker det är så skithäftigt att göra de här övervakningsgrejerna, för de är forskare. Och de är inte experter kanske. Jo, de kan vara experter på sitt område, men de är uppfinnare helt enkelt. Och så är det någon som uppfinner. Kolla här, nu kan man se vem det är genom att ha ögonskanning på avstånd. Jag lyckas lösa det. Det är fantastiskt. Ungefär som han som gjorde atombomben, va? Det är fantastiskt det här. Oj, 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 oj. Nu måste vi... Det är jättebra. Och så jobbar man på ett företag som är just en sån här innovations place. Så att det tas emot hårt. De hissar dig och gör dig till veckans arbetare. Då är du så glad. För du lyckas skanna av iris på folk och helt plötsligt kan man se vem det är. Och så kan man lägga upp det i en databas som är brutal. Och den som gör det här tänker inte alls på vad den ska användas till. Utan han bara gör det för att han vill ju få lite löneförökning så han kan åka till Barbados nästa sommar med sin fru. Så sticker om inte han fixar en sån resa till henne. Och det vill han ju inte. Så då gör han den här uppfinningen som heter ögonskanning på något sätt på långt avstånd. Ja, så kommer nästa gubbe och kommer på att det där kan man ju ha lite här och var, kanske utanför varje tunnelbana. Ja, och sen blir det gehör för det, för de här som röstar på saker och ting i riksdagen, och sen de har ingen jävla aning om någonting, så att de, ja, det låter väl trevligt, det kör vi. Men vad kostar det då? Ja, 17 miljarder per stad. Ja, men det är väl bra. Eller? Ja, jo, det är jättebra. Så då kör vi det.
Och sen kommer nästa gubbe, han som har de stora fabrikerna runt hela Sverige då, säger att det där måste jag kunna ha utanför mitt kontor så jag ser precis vilka som kommer och går. Och det blir ju bra. Men grejen är att det är den här rädslan att gå omkring hela tiden och känna att hoppas jag gör rätt nu. Man kör bilen till exempel, man ser inga poliser och så tittar man på mätaren. Oj nej, nu är jag uppe i 100, fast det är ju 90 här. Fasen också. Ja, ja, men det är inga poliser här så att jag kan väl sänka hastigheten då. Så man har korrigerat sig själv då på något sätt. Men ändå kommer det hem en böteslapp. För de ser det ju överallt. Och de sätter böter utan att direkt att det ska finnas en polis i närheten. Och att gå omkring hela tiden med den där rädslan liksom, där att man bara gör rätt här nu så jag inte gör fel. Alltså jag förstår inte vilket samhälle de vill skapa liksom. Jo, jag förstår i och för sig, men jag förstår inte att vi inte säger nej, det där vill vi inte ha. Vi gjorde en film, jag och Dick Abrahamsson, för, ja, kan det vara, 10 år sedan. De två första som chippade sig här i Stockholm. I varje fall, det var två av de första. Kanske inte var exakt de första, men det var nog bland de första. Den ena, han var moderat, satt i kommunen. Och hans tjej, hon var en liten trollslända. De var så lyckliga. Vi följde med när de gjorde det och filmade det också. Det ligger på min YouTube-kanal, Ulf Bergstrand YouTube. Och de var så lyckliga, våra två. Och det skrämde mig mycket mer än själva chippet egentligen. Jag menar, staten vet massor om oss redan. Så det behöver man inte vara rädd för. De kommer veta ännu mer sen. Men det som skrämde mig var den här lyckan. Liksom. De var så lyckliga, de var euforiska. Euforiska var de. Det var de. Euforiska. Ja, lite märkligt faktiskt. Jag hoppas att de tillhörde de där 10%, 20% skramlande tunnorna. Men jag tänkte på det fortfarande. Flera gånger har jag tänkt. Jag åker förbi den här lilla butiken som det heter. Där de gör sånt på Hornsgatan. Var det. Hur man går dit och bara känner lycka. Nu ska vi få våra chip. Hurra, hurra för Bamsefar. Han är så snäll och rar. Bamsefar är inte så snäll. Ja. Som vanligt här har jag hängt på lite roliga grejer här. En är ja. Här är han den rena snutar organisationen. Ja, min son är ju polis så att jag hoppas verkligen att han är en ren snut. Rena poliser är bra. Smutsiga poliser som det kallas för, det är nog det sämsta man kan ha. För de har lagen på sin sida. Det är inget bra. Det är därför jag anser att poliser ska ha dubbelt så bra lön som alla andra. Men de ska ha dubbelt så mycket ansvar och ska ha dubbelt så höga straff om de gör något fel. Som en polis som till exempel misshandlar någon utan att ha anledning till att klappa till någon. Han borde ju få sitta längre. Han har ett ämbete, ett förtroendeuppdrag. Samtidigt ska han ha mycket bättre betalt än alla andra också tycker jag. För att det är ett skitjobb att gå runt och styra och ställa och peka och tycka och jaga folk som ja, ibland både beväpnade och ibland obeväpnade men ändå skitfarliga faktiskt. Så är det. Ja, hörni, alla goda gubbar och gummor här, ja. Ja, här. Emma Sandstedt här. Ja. Varför ska demonstrationen vara på Söder istället för inne i stan? Någon som vet. Först och främst tycker jag nog att det här typsnittet är lite för litet. Var det inte det? Jag tycker nog det. Eller tycker jag inte det? Det tycker jag nog. Ska vi se. Ska vi nog öka på lite. Sådär då, kanske. Nu ska vi se om det händer någonting här då. Här nu då.
Ja, lite bättre, tror jag. Skulle kunna vara större ändå faktiskt. Det är många som har svårt att läsa, tänkte jag. Och då blir det ju klart bättre om det är lite större. Ska vi säga, gör sådär. Ska vi säga, oj, det här blir jättestort. Det är bra. Det ska vara stort. Nu då, ska vi säga. Ja, det är bättre, tror jag. Ja. Varför ska demonstration vara på Söder istället för in i stan, någon som vet? Ja, det handlar väl om sättet vi ser på... Hur vi ser på de som har makten och de som bestämmer. Polisen till exempel, de har ju en viss makt. Fast ändå inte. Men det är väl alltid kul att sitta och ta emot... när folk ber och så här, snälla, kan vi få vara där och demonstrera? Vi tycker allting är konstigt nu och vi vill gärna säga vår mening. Var kan vi få säga vår mening? Jag är inte idag, och inte imorgon, men övermorgon på det lilla torget där borta. Jaha, men varför kan vi inte få vara framför riksdagen för då? Nej, för att vi säger det. Vi säger att ni får vara på det torget. Ja, men kan inte ni säga att vi får vara framför riksdagen istället då? Nej. Varför får inte jag det för då? Nej, för vi säger att ni ska vara på torget här. Det är därför. Och det är en dålig gen, tror jag, hos människor. Och det gäller väldigt många. Det här att vilja bestämma över andra. Det känns som att det har varit sedan skolan. Liksom. Jag har ju sån tur, för jag hade föräldrar som inte alls var intresserade av att bry sig. De brydde sig inte. Jag gjorde som jag ville lite grann. Det var för att min morsa trodde på mig. Och då tar man ett ansvar. Så jag tror det här med direktdemokrati, det är någonting jag har fått sedan jag var liten, för att jag fick alltid vara med och bestämma. Och de gjorde ingenting om inte jag också var med på banan. Liksom. Om vi skulle åka iväg någonstans, tre stycken, och de sa nu ska vi åka dit, och jag sa jag vill inte det. Då lyssnar de på mig. Det är många föräldrar som inte lyssnar på sina barn. Va? Och då blir det ju ett samhälle som ser ut idag. När jag fick lära mig tidigt att min röst spelar roll, faktiskt. Jag tror när man ger folk den motivationen eller det ansvaret att din röst spelar roll, får man det ansvaret och då blir man motiverad, alltså. Det blir man. Man blir motiverad. Och just nu så har vi ju en tid som vi kan ta tillvara på om vi är smarta. Det gäller att vi är smarta också. För vi har så mycket gratis idag. Vi har så mycket politiker som säger så mycket groder hela tiden, så vi behöver inte säga bra saker. Vi behöver bara säga ett ögonblick. Vi behöver bara säga att vi vill ha direkt demokrati. Och fråga folk, vad tycker ni om det och det? Nej, vi tycker ingenting. Eller vi tycker massor med saker, men vi som knapptryckare vill bara ha direkt demokrati. Sen jag som fristående knapptryckare, jag vill inte ha någon kärnkraft. Men då röstar jag på det. Då här säger jag gång på gång. De som gillar kärnkraft röstar på det. Och de som inte vill ha det röstar på det. Om majoriteten går upp till över 80% av det rådande system man har, så behåller man. Eller att sagt, nej, då ändrar man ju till det som röstningen har gjort, va? Om röstningen är över 80%. Då ändrar man till det som är det nya alternativet då. Men om man bara kommer upp till 51% som tycker en sak och 49% en annan, då behåller man det som är så länge. Det är ganska enkelt. Sen finns det en del som säger så här, ja, men det där är inget bra sätt. Det är inget bra sätt. Nej, vad är det som är bättre då? Ja, jag tycker det här är bättre, säger han kanske då. Eller hon, eller det, eller hen, eller honom, eller hinnom. Eller... Man vet ju inte vad man kan säga längre. Helt sjukt alltså. Men då säger man till den personen att ja, men det kan vi rösta om. Om du tycker att det finns ett bättre sätt, ja, då röstar du om det. Och på det sätt växer vi ju allihopa om vi hela tiden tänker på hur kan vi göra det här systemet bättre. Nu har vi fastnat i någonting som de kallar för representativ demokrati. De till och med är så fräcka som de kallar för demokrati ibland. Va? Där har vi fastnat. Och det känns ju inget bra. Alltså det känns inget bra att sitta fast i ett system som... borde utvecklas. Mm. Det enda man gör egentligen med demokratin idag är att man invecklar den.
den är så invecklad idag så ingen förstår någonting. Jag menar, motionerna som de folkvalda har lagt ut, det är ingen som förstår dem. De är långa, de är krångliga och de bygger egentligen på att vi inte ska förstå dem. Det är ju liksom hela grundsyftet med det hela. Mm. Ja, har ni tänkt på det? Kungen, 50 år. Idag. Det är inte konstigt. Vi lever i en sagovärld med prinsar och prinsessor. Men, ja, 50 år. Kanske man ska fira, jag vet inte. Personligen tycker jag bara det handlar om att det blir mycket jobbigare att åka i stan. Och det är så sjukt. Jag såg när de kom på, jag tror det var Sveavägen. Massa polisbilar först och polismotorcyklar. Och alla var så hemliga och så seriösa. Och så kom en gigantiskt stor sån här, kan det ha varit en folka, sån här stor folka, svart såklart. Med flygsäten i och fönster på sidorna och sådär. Man såg inte in och så. Där satt ju kungen och drottningen och några andra tjommar. Så tänker man så här. Om man skulle ställa den här kungen på en gräsmatta ihop med 10 andra killar. Naken. Förlåt. Jo, skulle man ställa han på en gräsmatta naken med 10 andra killar. Skulle man se på honom att han är en kung då? Skulle han vara en kung då? Kanske om de andra 10 killarna skulle, om de visste om att han var kung, då skulle man ju veta det. Då skulle de säga att kungen står här borta, han är också naken. Vad fränt, va? Cool grej. Men släppte du in någon annan person där? Ett ögonblick igen. Det är hårt att prata så mycket. Ja, då är han här igen. Nej, men skulle man släppa in några andra gubbar där som aldrig har träffat kungen? Kanske från ett annat land. Alla är nakna. Alla pratar tyska, säger vi. Alla utom kungen då, säger vi. Hur skulle de reagera på honom då? Ja, då skulle de bara säga, ja, säger de på tyska då. Här står vi liksom massor med folk och tyskar med varandra på ett fält i Stockholm, säger vi, någonstans utanför. Alla är nakna. Men vad är det för snubbe där borta? Han är där killen, han som inte kan tyska, vad är det för någon? I det läget är han bara en snubbe som inte kan tyska. Han är ingen kung. Han är bara en kille som inte kan tyska. Och det är någonting som jag är så förundrad över. Dessa uniformer, dessa kläder. Det är klart, du ser ju bara 10% av en människa. Nu ser du rätt mycket av mig som du här är kanske 20. Ja, det är nog 50% här och det där är 50. Så just nu ser du 50% av mig, va? Men normalt sett man har långarmat och byxor och skor och mössa och glasögon och hörlurar och allting. Då ser du kanske bara 5% av människan. Resten är kläder och prylar och tillbehör. Och sitter man med alla de här grejerna på sig och skaffar man helskägg också ovanpå det och långt hår. Och så har du allt det där på dig och så sätter du dig själv i en Ferrari sen. Ja, då blir du skithäftig helt plötsligt. Men skulle du klä om och lägga dig på Kungsgatan i en portgång i trasiga, skitiga kläder och smutsig och tovigt hår och... Då är det en helt annan människa, fast det är samma människa. Det är samma människa. Bara att den ena har full respekt. Den ena kanske heter Obama och får 10 miljoner för att snacka en timme. Medan den andra, han får inte prata alls. Säger någonting, säger snuten till den. Håll käften nu, in i kurran. Nu har du legat här för länge i portgången här. Och poliser är inte alltid så dumma så att de tar folk som ligger i portgången. Men han som är i portgången kanske inte har någon mat. Och då går han in på Åhléns vid T-centralen. Och så snor han en grillad kyckling. Han är så hungrig så han går ut och tar den. Då kommer polisen. Kling och klang. Tjong, tjong, tjong. Fast då får han mat på häktet. Och det är bra i och för sig. Men ändå. Det är skillnad på skit och pannkaka. När Picasso var ute och käkade förut så kunde han skriva under notan. Det räckte. Om den är skröna, det tror jag inte.
Jag vet faktiskt polare som varit väldigt kända som har gjort liknande. Och det är lite skrämmande. När man är så känd så att du kan sitta och svina med dina polare och dricka och äta och ha hur kul som helst. Och så kommer de med notan och säger så här: jag skriver under den här så kan du sälja det här för 10 gånger de pengarna som det skulle kosta att käka här. Och så. Det är en uppdelning av folk som jag känner är otroligt jobbig. Och det är det med pengar. Men det ska vi inte snacka om nu. Men pengar, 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 pengar. Ska vi se här. Ska vi se här. Det här måste jag ta upp. Jag har inte sett den själv. Jag har inte ens sett att det finns en sån. Såg en bra film igår på Saga. Jesus revolution. Ja. Jesus. Judarnas konung. Har du tänkt på det? Det är judarnas konung. Som judarna sa, nej, nej, nej. Du är inte våran konung. Du är till, ja, max är du lite så här, någon slags ängel. Nej, men de sa det att du inte är vår konung. Helt plötsligt så tog vi honom. Och någonting som jag tänkte på med doktor Nordfors idag när vi sa hej då. Eller på återseende. Man ska inte säga hej då egentligen. Vad ska man ha det för? Vi står i kön. Inte han. Han har kommit fram redan. Men vi står i kön. Så vi syns, kanske man kan säga. Men det låter lite jobbigt. Så det kanske man inte ska säga heller. Men jag tänkte just på det. När jag satt där i kyrkan. Har ni tänkt på det? Att Jesus på korset. Man kunde lika gärna haft en giljotin. Och så står någon och håller upp ett huvud så där. Här är Jesus. För att korset är ju ett tortyrredskap. Man använder det som det. Dödligt tortyr. Man spikar upp folk. Så led dem tills de dog. Och det som skrämmer mest också är det. Det här gjorde ju folk för 100 spänn i timmen. Fast på den tiden i svenska mått mätt kanske var 10 öre i timmen. Inte ens det, kanske 1 öre i timmen. Eller så fick de inga pengar alls. De fick bara leva om de gjorde det. Det är också ett bra sätt. Om du jobbar för oss mot dem där borta så låter vi dig leva. Så gjorde man ju i fånglägren i Tyskland bland annat. Säkert i Ryssland också. Säkert i USA också. Det var alltså folk från Israel, slipper man säga det ordet, det hemliga ordet som är så, det är så fruktansvärt att säga det. Man kan inte ens säga det i positiv mening. Det är helt sjukt. Det här J-ordet som man kan kalla det för, och N-ordet som man inte heller får säga, inte ens om det är positivt. Visst är det konstigt? Om jag säger så här, jag älskar färgade människor, deras musik, sätt att röra på sig, rytmen, alltihop. Om man byter ut färgade mot det här N-ordet, jag ska inte säga det nu för det är alltid någon lättstött fan som börjar direkt då. Om man säger att jag älskar dem och så har man N-ordet med och verkligen gör det, man tycker de är bara bäst. Ja, under de senaste åren så har man ju varit rasist då. Spelar ingen roll om du tycker om eller inte tycker om. Och det här har ju gått hela vägen till det här med antivaxare. Eller inte. Tänk att man kan kalla folk för antivaxare bara för att man inte vill ta mRNA-sprutorna. Som inte är ett vaccin ens en gång. Så kallar man folk för antivaxare. Jag förstår mig inte på det riktigt. Jag har tagit massor med vacciner. Förut. Kommer inte ta en enda spruta till det kan jag säga. Någonsin. Whatsoever. Jag litar inte på det här längre. Jag litar inte på saker som när man kan, vad ska man säga, när någon tjänar pengar på saker som är tvivelaktiga. Om det är tvivelaktigt innan liksom, och så är det någon som kan tjäna pengar på det, då är det säkert jävligt tvivelaktigt egentligen, faktiskt. Det är vad jag tror. Titta, här har vi Albin. Tjena. Här säger du, vilken syn? Nej, absolut inte. I en bastu är alla lika värda. Ja, men så är det ju. Känner man inte till ens vad folket är,
Om du skulle sitta någon där nere i en bastu som är kanske lite så här halv, jag vet inte vad man kallar det för, när man är hälften, lite halvbrun då. Sitter han där, jag känner inte igen honom, och säger någon så här, det är chefen för FN. Jaha, säger man, tittar på en naken gammal gubbe där. Är det han? Ja, han har jättemycket makt. Har han? Jag vet inte, det sitter ju bara en naken gubbe där nere och svettas. Har han makt alltså? Ja, han har jättemycket makt. Du ska vara rädd för honom. Ska vara rädd för honom? Ja. Nej, jag är mer rädd för killen där borta. Han som sitter så att hej, sexpack på magen och gigantiska muskler och ser ganska lömsk ut och tittar på mig. Han är jag mer rädd för. Mycket mer rädd för den här gubben där. Det är så konstigt att människor som egentligen är ganska könlösa kan ha makt över andra människor. För i skogen skulle då skulle det inte vara så. Det skulle inte vara så att man gick i skogen och så såg man en liten gubbe där som kanske såg trevlig ut och gullig på alla sätt och vis. Men inte skulle man vara rädd för honom. Vad skulle man vara det för? Han är ju både mindre än mig och han ser snäll ut. Man skulle inte alls vara rädd för honom. Men med pengar så får man makt. Och med makten så kan man bli livsfarlig. Man kan vara 1,20 lång. Och se ut som en jättesnäll farbror. Men med pengar och lite droger och lite galenskap så är det klart sen liksom, så är det inte bra. Och med det menar jag inte att korta människor är farliga. Inte alls, inte alls. Men det blir så konstigt tycker jag när man inte kan, vad ska man säga? När inte de vanliga sinnena får verka. Ser man en stor kille till exempel som är 2,10 och så har han ett ögonbryn, va? Och det har han i det läget. Ja, då känner man att ja, här kanske man ska vara tyst en stund. Kolla läget lite grann. Då har man fått instinkten liksom av att det är så, och instinkten och magkänslan räddar den liksom. Men just när det kommer någonting som man tänker sig, men det är ju inte så, men här behöver man inte vara rädd och så. Och det är så jag ser sprutna lite igen. Det kommer en farbror med vit rock och säger att han vill dig väl. Och det kanske han vill också. Han vill dig väl, men han vet ju inte vad han gör. Det är det som är grejen. Han vill dig väl, men han vet inte vad han gör. För han är inte med att ta fram grejerna. Han vet inte vad som finns i grejerna. Han gör det för att någon en våning upp har sagt att det där är bra. Och varför gör de det? Jo, för att några i ett hus lite längre bort sa att det var bra. Som sitter lite högre upp. Och alla kan hänvisa till någon ovanför dem. För det är ingen som egentligen vet om det är bra eller dåligt. Det är en märklig tid. Jag tänkte kolla lite sådana små saker här. Jag har... Gulljan är igen här. Gud vad ni skriver alltså. Oj, häftigt, häftigt, häftigt. Här är ett inlägg som är massor med text. Undrar om det får plats. Jag gjorde, som ni ser här så har jag gjort massor med textyta här under. Får se här. Titta. Oj, oj, oj. Så snyggt va. Sker det någonstans en granskning över kyrkor? Hur kyrkliga de egentligen är? Många har gått totalt emot vad kristna ska stå för. Och predikar destruktivitet. Ja, men kom igen, varför ska det ramla bort sådär? HBTQ, är det det heter nu? Det heter HBTQ plus va? Vad sa på slutet? Det lät ju illa faktiskt. Men i alla fall, HBTQ. Det vore rätt kul om de tog fram liksom ett nytt genus som börjar på K och så lägger de det sist. Det var roligt. Alltså det är så. Är man född med humor så kan man tyvärr inte rå för det här. Men det vore kul då. HBTQ och sen ett K efteråt. Då. Ja. Så dumt. Jag lärde mig kyrkor. Ja, det är väl konstigt. Jag var liten och gick i skolan så sa han den här läraren där då. Han tog oss till en kyrka där i Kalmar, Storkyrkan. Och sen sa han att titta här, vilka fina saker som finns här. Och här är en tavla. Här står det på något språk där. Kommer inte ihåg vad.
Och det var olika språk på allt möjligt där. Massor med konstiga. Så jag sa det, är det här, det står inte på svenska, vad är det här för någonting? Nej, då sa han någonting vad det var på språk då. Och då sa det, var det någonting man pratade i Sverige då? Så här, nej. Nej, vad kommer det ifrån då? Det kommer från andra länder, så. Jaha. Och till kyrkan runt och köpte de här grejerna då. Han blev lite irriterad för att jag tror inte han har tänkt på det riktigt själv, han var kristendomslärare. Ja, det var många såna här krigsbyten helt enkelt, så. Krigsbyten, du menar det tjuvgods alltså. heliga huset på Kalmar Stortorg fullt med krigsgods, alltså stöldgods. Krigsvinster, eller vad man ska kalla det för. Och det är helt sjukt egentligen hur vi kan titta på en del saker och tycka att det är okej, medan andra saker, ja, som Charles Manson, om man jämför honom med Obama till exempel. Charles Manson har ju liksom inte personligen varit ute och dödat någon direkt så här, utan de hade ett litet rus. Det är inte bra med rus, men ja, de hade ganska maximalt rus. Och då så skickade han väl iväg tre tjejer där. Och då skulle jag göra upp med hans skivbolagsgubbe. Det var en snubbe som han ville ha skivkontrakt ifrån som bodde där uppe på höjden. Så tjejerna skulle gå dit och förklara lite hårt hur dum han var som inte ville ge Charles Manson ett skivkontrakt. Men de tog ut svängarna, de här tre tjejerna. Så de fullkomligt, ja, jag ska inte säga ordet, det är fredag. Men de var taskiga. Väldigt taskiga mot Sharon Tate, Roman Polanskis fru. Och hennes barn som fortfarande var i maggen. Oerhört taskiga. Så taskiga som det bara går att ens fundera över. Så taskiga var de. Ja, han fängslades ju då. Och fick livstid och dog i fängelset. Och alla ser honom som the bad guy. Charles Manson. Tjejerna där har ju kommit undan lite bättre. Det är ingen som vet vad de heter. Vem bryr sig? Det var ju bara de som gjorde det. Men då går vi till Obama då. Han har ju inte heller egentligen mördat någon. Själv. Däremot skickar han iväg massor med folk ner till Mellanöstern som mördade massor med folk. Han får flera miljoner för ett föredrag. Sånt här stör jag mig på väldigt hårt. Jättehårt. Så där får det inte vara, tycker jag. Är man ansvarig för flera miljoner människors liv helt enkelt. Och död framför allt. Då ska man straffas. Och straffet, det minsta straffet man ska ha, det är 100 år i fängelset utan sån här villkorlig frigivning. Utan man ska aldrig komma ut igen. Så det är vad jag tycker. Jaha, ska vi se här nu då. Ska vi se här vad ni säger här. Jag har lite bilder jag tänkte ta upp sen. Här står det, det enda jag tagit är poliosprutor utan sen inget mera jag har. Ja, det är väl det man har tagit, sen har man tagit någon stelkramp tror jag och någon gul sot och till lite sådana små sprutor. Och jag kan inte säga hur farliga eller hur lite farliga de är. Det enda är att, eftersom jag vet nu att Big Pharma har gjort det här mot oss allihopa. Även om du själv är osprutad som jag är, så har de sprutat in saker i dina kära och nära. Det kommer jag aldrig förlåta dem för. Faktiskt. Jag kommer nog debattera det tills jag dör. När jag hör eller ser någon som pratar om det här så kommer jag ta upp det. Tills jag dör. Jag hoppas att jag inte är den enda. Jag hoppas att det är fler som gör det. Då ska vi se här. Här, ja. Ja. Jag bakar. Just det. Det gör du va? Eller hur? Ja.
Det är kul det där N-ordet. Alltså jag är så förbryllad fortfarande. Jag tycker det är fantastiskt. Det var någon som sa till mig, använder du N-ordet ofta? Nej, bara när jag kan reta någon med det, brukar jag säga. För att vi behöver få det i ansiktet. Rakt i facet ibland. Om jag fick vara statsminister skulle jag ha en sån dag där alla de här förbjudna orden ska sägas så ofta som möjligt. Jag vet inte om ni har hört när Hasse och Tage och Gösta Ekman hade en liten sketch där. Och Gösta Ekman, jag tror det är han som säger det, ordet pitt. Och det säger han flera gånger. Pitt, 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 pitt. Och när han sa det på sitt sätt, han höll på skitlänge, säkert 5 minuter, och bara säger pitt, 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 pitt. Och då försvinner själva magin i ordet, det här fula som man säger, det är fult ord, va? Då var det fult, säger pitt. Men det är som jag, när jag liksom, mina barn, mina söner, de är väldigt duktiga på att säga det här ordet pitt, som är liksom 3 bokstäver, börjar på K och slutar på K, med ett U i mitten. När de beskriver att de har hos doktorn till exempel, och säger jag är hos doktorn nu och kollar den då. Mm. Men där går min gräns då. Alltså att, men det är vana. Liksom det är lite grann hur man är uppvuxen. Jag är inte uppvuxen med det ordet, va? Det är så. Men det är konstigt vad ordet har makt, alltså. Ordet är så mäktigt. Och man kan såga folk som kanske är väldigt kloka eller väldigt snälla och så. Bara genom att säga att nu sa du det ordet. Det betyder att nu är du en dålig människa. Tänk på det. Du är en dålig människa. Du ska skämmas. Så dålig du är. Ja. Ja, jag säger samma sak som Marie här. Hon är en uppkäft igen. Jag kan inte låta bli att använda N-ordet. Nej, just när det är någon som säger man får inte använda det. Det är där jag kommer in i bilden. Om någon säger du får inte göra det, då måste jag göra det. Och varför? Är det för att man är barnsligt lagd eller så? Nej, det är för att jag tycker inte det är kul när folk bestämmer vad jag ska få göra och inte ska få göra. Och säger, om du gör så, det betyder att då är du sån. Nej, men jag är en snäll kille. Nej, inte om du säger så. Jo, men jag kan väl vara vad som helst egentligen. Om jag kan väl tycka vad som helst. Jag menar, jag kan inte säga direkt att jag tyckte Adolf Hitler var världens ballaste snubbe. Men om jag nu hade tyckt det. Men ändå är jag den enda som hjälper gamla tanterna över gatan. Hjälper de bostadslösa att få ett hem. Liksom man kanske jobbar på det på heltid att försöka lösa deras problem i samhället. Och man ställer upp för allt och allt. Och så är man kanske utbildad jurist också. Ställer upp pro bono för i stort sett alla som har det svårt, va? Nej, det räcker att du bara gillar fel grej. Du gillar fel pryl. Och du är ute. Det var ungefär som jag var liten och var vänster. Och inte supervänster, men jag var vänster. När man såg någon som kom i kostym då, så dömde man ut dem. Det gjorde jag med. Ja, det gör jag fortfarande i och för sig. Men i alla fall. Nej, men det är faktiskt, det är ju så det är. Det är så det är. Man dömer folk efter kläderna väldigt mycket. Så är det. Inte för att jag vet hur vi kom in på det, men det kanske var någonting. Jo, jag har lite grejer här som jag tänkte bara ta upp en snabbis här. Gud, jag har snackat i 50 minuter. Att ni inte tröttnar på att lyssna på mig. Jag är redan trött. Så här då, här har vi lite grejer, va? Som jag tänkte visa. Ska vi se vad ni tycker om det. Det där var det började med. Det var ju liksom själva starten. I love the smell of possibility in the morning. Det tycker jag stämmer bra på mig. För att det är någonting som är fantastiskt. Att börja dagen liksom och känna att det finns möjligheter. Och inte börja dagen med att, oh nej, en ny dag. Och det blir ofta det om man har skaffat sig för mycket banklån. Och skaffat sig en väldigt dyr fru eller en dyr gubbe. Ja, då kan det bli så att man vaknar på morgonen och bara känner ångest. Nej, fy fan, måste jag gå till jobbet igen? Jag orkar inte, jag fixar inte det. Men det här är fantastiskt. Att börja dagen med möjligheter. Så jag tycker om ni vaknar på morgonen och inte känner möjligheter när ni vaknar, då tycker jag ni ska byta jobb. Det kan man göra. Det faktiskt, det kan man göra. En del säger, men jag har en utbildning nu, så jag är läkare och jag tjänar 48 000 rent i månaden eller 69 000 rent i månaden. Ja, men du kan byta. Om du inte trivs med det, om du inte går upp på morgonen och känner wow, vilket liv jag har nu, skit i pengarna, sälj huset, sälj bilen, köp en cykel, träffa en tjej som inte kostar massor med stålar, eller en kille som inte kostar massor med stålar. Så ja, lev lycklig, vakna glad, det gör jag varje dag.
Här har vi en bild som jag tycker är värd att ta hand om. Just innan jag ska egentligen ta hand om den här bilden så satt jag i kyrkan och så tänkte, gud vad tråkiga de är här. Här säger de att Herren, han är god och stor och allt det där. Han. Men tänk alltid på det. Hur kan alla tjejer gå med på det? Att det alltid är en han. Och varför de inte gör så här? De som är så godtrogna nu, alla kyrkogubbarna är så otroligt fina och de håller med allt och alla och HTBQ, jag menar, spelar ingen roll om du är pedofil. Jag menar, det är också en grej. Det är en sexuell läggning, säger ju en del. RFSL har väl gått ut med det också, tror jag. Att HBTQ, de innehåller även de här pedofilerna, för det är en sexuell läggning. Ja, jag tycker de här kyrkliga människorna då som är, nu pratar jag inte om religiösa, för alla kan ha en tro, va? Bara för man har en tro behöver man inte tycka att kyrkan är världens ballaste ställe. Men just de här prästerna som går in hårt för att jämna ut samhället till någon slags lervälling alltihop. Jag tycker man ska kräva av dem att de börjar kalla Gud för hen, alltså. Jag tycker det. Hen ligger ju i tiden, va? Hur? Jag kräver att man kallar Gud för hen. Det är ingen han, det är ingen hon, det är en hen. En höna i hönsgården. Ja, här var i alla fall den här bilden här. Armed cops in... Vad fan står det? Schools. Ja, just det. Armed cops in schools. What could go wrong, står det där. Jag måste luta mig fram så här för att det är... Den här närsynen har packat. Det är inte så kul som det ser ut. Jag hatar att ha glasögon på mig. Men den... Det var så glad ut. Ser ni vad han gör där? Det finns en film på YouTube också, jag hittade inte den. Men jag hittade det här klippet. Eller det här bilden. Han går runt de här ungdomarna här och sprayar pepparspray på dem. I ögonen direkt. Så mycket han bara kunde. Han siktar alltså i ögonen, så går han runt hela gänget där. Han går två varv och sprayar hela tiden. Det bara... Så. Hade de varit nakna och han hade varit naken, det vill säga de hade bara haft sig själva, de hade suttit på marken, de hade varit ute i skogen och han hade också varit naken, han hade alltså inte haft en uniform på sig och ändå hade han gått runt där och sprayat dem. Tror ni att det hade fått ske? Tror ni det? Om jag hade varit en av kidsen där, han hade ju fan inte ens andats efteråt. De här uniformerna som gör att vissa människor kan göra vad som helst med andra människor. Det är någonting som jag tycker är otroligt läskigt. Ja, nu har jag sagt vad jag tyckte om den bilden. Ska vi se om det är någon som tycker någonting om den bilden. Ja, här tar vi här. Anders Gunnarsson här. Skriver en bra sak. Kolla. Och den passade in. Ser ni tajmingen? Wow, säger jag. Jag tror att jag själv kommer att sluta på ett dårhus. Ty jag blir alldeles vild stundom när jag tänker på världens fånighet. Skriver August Strindberg. Vad säger du om det då? Det är en sanning. Det gäller för mig med faktiskt. Faktiskt. Som sagt var, det är jättebra skrivet. Wow, säger jag bara. Wow. Ska se om det är någon mer som skriver någonting om just det där. Det passade in där, såg du det? Ja. Nej, tar vi nästa. Kan det vara någonting nu? Ja, där kom den. Det där är ju fånigt, va? Kungen fyller 50 år. Och det här är ju liksom... Det här som Tage Danielsson sa. Allt det som visar att världen... Att vi lever i en sagovärld. Jag kommer inte exakt ihåg vad han sa. Jag gör faktiskt det, men jag tycker det han sa var så jäkla bra. Så att jag skriver här. Tage. Vi får se. Danielsson
sår. Får se. Den kan man få fram det här. Nej. Det är väl svårt att hitta den. Ja, ja, sånt i livet. Men här ser man i alla fall en prins och en prinsessa, kan man säga. Fast ombytta roller. Och helt plötsligt så ser det väldigt kul ut. Och det här är en fantasivärld, kan man säga. Men det är även det om man vänder tillbaka alltihop. Om man vänder det till att man ser de riktiga facen där. Men det här, så här blir det när man helt enkelt bara byter ansikte på två olika gubbar. Eller gummor. Visst är det roligt? Är det en prins som prinsessan ni ser där? Nej, men det är det ju. Det är deras ansikten. Är det en sagovärld? Ska vi se här. En prins ska ju rädda en prinsessa. Men tror du var Victoria som räddade Daniel i detta fall? Ja, det är svårt att säga. Det blir inte så tjusigt i alla fall, det kan jag säga. Nej, det finns. Gud kunde varit snällare. Hen kunde varit bättre där uppe i himlen. Ja, så är det. Nej, vi går vidare här. Ah, en svensk tiger. Det kan man ju kommentera ganska mycket, va? Är det inte så? En svensk tiger. Gör man det utomlands? Tiger man utomlands? Nej, det känns inte så. Det känns som att när det händer någonting utomlands, då kommer man springande och tjoar och hejar på gator och torg. Och det är gärna flera miljoner människor i Rio de Janeiro och överallt. Så fort det händer någonting som de inte gillar, då åker de ut på gatorna. Är det inte så? Alltså, men vi gör inte det. Varför gör vi inte det för? Vi har ju mycket renare gator än många andra har. Eller har vi det egentligen? Jag tror inte det. Alltså jag har ju varit i länder där, där det är ganska trasigt, va? Men det är rent. Jag tänkte på det när jag kom. Och det här vågar man inte säga kanske. Får man en tiger på sig? En svensk tiger. Ja, nej, men det är så här. Jag vill inte tiga om det här. Det här är en sanning. Nu måste jag göra det här offentligt så alla förstår det här. Det är en hemlighet. Nej, men när man är ute och åker i Europa med lite flygplan och sånt, va? Så landar man på något ställe. Och så behöver man gå på muggen, och det gör man ju lätt som så skitgammal människa som man är. Då kommer man oftast in på väldigt rena ställen faktiskt. Väldigt rent. Oftast så möter man, man möts av en sån här städpatrull som håller på att härja inne på muggen där liksom. Ja, och så går man in där och så bara känner man, gud, det här var ju vilken positiv upplevelse. Och vi var på ett ställe där vi hade en toalett som, det fanns ingen ring och ingenting. Det var riktigt skabbigt, alltså rent fattigt kan man säga var det. Men det var rent. Det var jätterent. Sen landar man på Arlanda igen. Och så säger man så här till Anneli, jag måste gå på toaletten snabbt. Så går man in där. Sista gången jag var inne där så var det så, det var så skitigt och äckligt. Så det fanns inte. De kanske har ändrat det just nu, jag vet inte. Men det gäller svenska restauranger också tycker jag. Många ställen man kommer på. Jag dömer ju alltid efter en restaurang efter toaletten faktiskt. Går in på muggen på en restaurang och det är skitigt och äckligt och geggigt. Då tänker man så här, vad fasen, alltså, hur ser det ut i köket liksom? Har de maten liggande? Då verkar inte bry sig liksom. Toaletten, det tycker jag är A och O på ett ställe. Är det en dålig toalett, snaskigt, äckligt, ja, då är hela stället sunkigt alltså. En svensk tiger, var kom den ifrån då? Det var inte meningen. Hmm. Ja, nej, men här ska vi se här. En svensk tiger här. Um.
Ska vi se här. Ja, han, farbror Martin Olsson har ju skrivit någonting här. Det är så långt så jag kan inte lägga upp det här. För då tar det hela sidan. Jag undrar vad som händer om man lägger upp det här som han har skrivit. Det är så långt. Men det är bra, tror jag. Kanske, jag vet inte. Så vad gör vi då? Vi testar bara lägga upp alltihop. Oj, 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 oj. Det där funkar ju inte alls. Oj, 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 oj. Vi får börja med att ta bort den. Ja, det funkar. Ja, men jag kommer inte hinna läsa allting innan allting åker bort där. Ja, ni får göra så att ni får helt enkelt läsa hans inlägg. För jag sänder ju bara på Facebook nu. Och det här tror jag är det bästa faktiskt. Jag tror det. För jag har märkt det på YouTube då. När man sänder bara på Facebook och sen lägger upp det på YouTube efteråt. Då blir det så jäkla bra. För att då kommer alla kommentarerna på rätt ställe. Och folk kan börja chatta med varandra och tycka och tänka om saker och ting. Va? Och som jag ser de här filmerna som jag gör nu. Jag ser det bara som en slags förgrej för knapptryckarna. Att vi tillsammans känner att vi är en familj. Va? Nu blir ju min sändning blir ju på något sätt en, ska man säga, en träffpunkt där. Men på begravningen som vi var idag, eller den här minnesstunden, eller vad man ska kalla det för i kyrkan där och efteråt. Alltså det var otrolig känsla mellan folk. Familjekänsla, fast vi var ju inte familjer. Det var bara en familj då, det var ju Nordfors familj, barn, barnbarn och sånt va. Men det som var så slående tycker jag, det var alla som var där i stort sett, det var ju folk från... Jag gillar inte att skriva eller säga rörelsen. Vadå rörelse? Ja, det är ju en slags rörelse. Alltså, men som vill ha förändring. Det är en otrolig feeling. Så känner jag mig knapptryckeriet. Det är att det här blir som en stor familj. Jag skulle känna familjekänsla med hela svenska folket. Jag kommer ihåg när jag var liten. Då kände jag familjekänsla med typ alla. Jag gick omkring och hälsade på folk på gatorna. För det sa min mamma att det skulle man göra. Eller man skulle vara artig och hälsa. Och det tog jag ganska bokstavligt. Så att jag gick ut och sa god dag till alla jag mötte. Alla tyckte jag var så väl uppfostrad. Och så här, och det var en liten fin pojke. Men det var inte, jag var inte alls fin. Jag bara hade lärt mig att göra det. Men det blir så mycket bättre om man gör det. Om man är snäll och trevlig. För att man slipper massor med konstigheter då. Man är snäll och trevlig. Man kan ha konstiga åsikter och allt möjligt, men så länge man är snäll och trevlig och håller upp dörren för gamla tanter och serverar kaffe på klockan 7 på morgonen till mamma och sånt där. Och man är snäll och trevlig. Det, alltså, jag tycker världen borde vara bestå av massor med snälla och trevliga människor. Då kan en del tycka att det är könlöshet, va? Att man är könlös. Tråkig. Och mesig. Jag tycker inte det. Jag tycker det är fantastiskt. Jag gillar människor som är väldigt, väldigt snälla. Alltså riktigt så här dumsnälla nästan. Men som har en brytpunkt. Att man inte är snäll in i kaklet. Utan att man är snäll. Som man är snäll och som man är snäll. Men sen när det går för långt. Det är då man säger så här. Nu drar vi ett streck i sanden här. Går vi över det strecket så är inte jag snäll längre. Helt enkelt. Och då kan man räkna med att den personen blir så arg så att då är det bäst att springa till och med. Om man fortsätter över strecket. Och det strecket heter ju respekt, va? Gör inte det? Tycker jag i alla fall. Man drar ett streck i sanden på stranden. Så drar man det här strecket då, va? Och det är respektstrecket. Gå inte över det. Men det gör man gärna idag och gärna i skrift. Och det tycker jag är sorgligt för att hur arg jag än blir på insidan då, när jag läser någonting på nätet om mig. Jag kan dra hur många streck som helst i sanden, men han är ju inte framför mig, den här människan, den här personen. Och det är inte det att jag är våldsam, för det är jag inte. Men just det här strecket är viktigt. Att hamnar man på andra sidan strecket, då vet man inte riktigt vad som händer. Och det fick jag lära mig när jag var i Kanada första svängen då. Och jag körde bil där och jag har berättat en gång för länge, länge sedan i en sändning, kommer jag ihåg nu när jag ändå säger det. Men, och så kom det en a big black dude som de kallas för då. Stor svart snubbe. Häftig snubbe i sig, men han var väldigt svart och väldigt stor och väldigt stor och hetsig. Han körde skitfult.
förbi mig och höll på att preja in mig. Liksom. Han körde slarvigt som fan. Så jag körde ju efter honom och körde om honom. I vanligt svenskt manér. Man måste ju hämnas. Jag körde om honom och körde upp bredvid honom. Innan jag körde om och körde upp bredvid. Och så gjorde jag... Ja, min polare Michael då. Han sa till mig att det där gör aldrig om det när jag är med i bilen. Varför då? Så här, men han körde ju som en idiot. Spelar ingen roll. Du kliver över streck, sa han. Med andra ord. Men du liksom kliver över linjen, va? Du vet inte riktigt var hans linje ligger. Den kanske ligger lite tidigare än vad du tror. För din linje kanske ligger längre bort. Ja, jag tål det, sa han. Ja, du ser, sa han. Din linje ligger längre bort. Kliv inte över linjen. Och det är det jag tycker vi missar lite grann på nätet. Många missar. Jag kanske också har missat någon gång, men... Alltså, vi måste ha respekt för varandra. Och inte häva ur oss saker. För att det gör ju att folk kan bli tickande bomber. Tänk dig en kille som är kanske 20-25 år. Som är full med adrenalin. Maskulin liten pojke som är full med testosteron eller vad det heter. Och så är folk dumma mot honom väldigt mycket hemma. Han sitter där och kan inte försvara sig. Han kan liksom inte säga att nu har sträcket dragits. Ni kan inte göra så här mer. Säg inte så här mer om mig. De pojkarna, eller hennerna, eller flickorna, eller vad man ska kalla det för. Nej, de pojkarna är mest killar som sitter i fängelse. Så är det killar med som gör konstiga saker. Men de, en sån kille liksom, han kan man ju trigga till nästan vad som helst. I slutändan så bara smäller det. Och hur det smäller, det vet man ju inte riktigt. Men det händer någonting där ute i samhället som inte är så kul att läsa om sen. Och det är just det här med att vi kan skriva saker till varandra utan att behöva stå för det. Någon kan säga, nu har jag dragit sträcket i sanden. Och sen kan det komma massor med fnoskler från folk som bara tycker, ja, jag har tangentbord här, jag är hur modig som helst. Mm, jag tror inte det är så bra. Så är det i alla fall. Ska vi se här. Vad mycket bra säger ni säger här, ska vi se här. Ja, här är bra. Man ska vara snäll men inte låta sig utnyttjas. Det håller jag helt med om. Mm. Faktiskt, det är riktigt bra. Här är bra. Precis vad jag tycker också, säger Jonas Wenström. Att sätta gränser är A och O. Ramar och kramar, som Mattikainen säger. Mattikainen är bra. Ramar och kramar. Ja, det är bra. Det är så man ska uppfostra sina barn, tycker jag. Att säga det, att ni får göra vad ni vill om ni gör inom ramarna. Det finns de som tycker att man ska kunna ge barn till exempel helt fria tyglar. Men barn är ju som en tom påse när de föds, kommer hit. Om det är nu så att de inte har föds igen, för då kommer de hit som en full påse. Men det är mycket som talar för att det är så också. Att de kommer hit som en full påse faktiskt. Det är en del barn som kan väldigt mycket när de kommer. Och det tycker jag är konstigt. Det tycker jag är jättekonstigt. För det stämmer inte riktigt med det här man säger att någon dör. För egentligen, om det är så man kommer hit igen, då borde man, när någon dör, så borde man gå fram och säga så här. Jaha, och då får vi se vad du dyker upp igen då. Varför ska man gråta då? Det var ju bara liksom, han klev av, så klev han på ett nytt tåg, så kan här igen, fast man vet inte var han kom någonstans. Han kanske hamnar i Eritrea, man har ingen aning. Ja, vem vet. Spännande eller skrämmande, jag vet inte. Jag har några fler bilder här som jag tänkte ta nu. Åh nej, jag håller på en timme och en kvart. Att ni inte tröttnar. Det kanske ni har gjort förresten. Jag vet inte. Jag har några bilder, jag ska vara snabb här. Ska vi se här. Har vi gjort den där? Ja, den har vi gjort. Har vi gjort den då? Ja, den har vi gjort. Har vi gjort den? Ja, den har vi gjort. Den då? Nej. Den där bilden tycker jag är bra, för den beskriver lite grann någonting jag saknar i Sverige. Jag ska inte säga mer om det. Jag saknar det där. Jag saknar att vi går ut tillsammans allihopa. Angående NATO till exempel. Varför kan det inte vara fler som säger nej, vi vill inte vara med i NATO? För det är fler som tycker så. Att de inte vill vara med. Men sitter man hemma istället och kollar på de andra som går ut. Och står där i regnet och fryser. Och det är synd tycker jag. Jag tycker vi borde hålla ihop med er och säga så här. Nej, vi tycker inte om NATO. Vi är många. Så nu går vi ut och visar regeringen det. Och vi ber inte om tillstånd.
Där skiljer jag mig lite grann från Andreas Sidqvist. Jag har jättebra kontakt här och jag gillar honom stenhårt. Det är han som leder Mod, va? Det vet de flesta om. Jag gillar honom stenhårt. Det är en jäkla nice kille. Men han vill att man ska be om tillstånd för demonstrationerna. Jag brukar säga det är ett skit tillstånden. Vi ska samlas utanför riksdagen. 10 000 helst om det går. Helst 100 000. Då händer det något. Och helst ska vi faktiskt gå in i riksdagen. Det är ganska lätt faktiskt. Det är bara att en får tillstånd att gå in av vakterna. Till registratorn. Då är det bara att följa med allihopa. Vad ska de göra? Två vakter mot 100 000 människor. Då fyller man hela riksdagen med folk på en gång. Då kommer vi i tv på en gång. Nu kommer ju ingen i tv. Det är ingen som kommer dit när vi gör demonstrationer om NATO. Och sånt där. Man får bli ensam lämnad. Någon gång, jag såg att det var en gång när vi var med faktiskt, knapptryckarna. Var ju med där, det var Marianne och Leif och några till. Som var med där och tjoade. Då kom tvn och hade lite trevligt sånt där myspys. Men det skulle komma många fler från tvn, från alla kanalerna, om vi gick rakt in i riksdagen. Och så. Men nu ska inte jag säga att vi ska göra det, för då kanske det blir som med Trump där. Han sa ju inte att de skulle storma Kapitolium. Men klipper man ut vissa ord så låter det så. Och det gjorde man, såklart. Självklart gör man det. Självklart så ändrar man verkligheten till det som passar en bäst. Speciellt om man har makten. Ja, ska vi se här. Har vi en till bild då? Ska vi se här. Ah, den här bilden är en favoritbild. Han till vänster heter Erik och i mitten är Linda. Och han till höger vet jag inte, han var en uteliggare. Han hittade man bara, det var en roadkill tror jag. Men Erik och Linda till vänster, de var ihop. De tänkte så här, ja vad ska vi göra imorgon? Men imorgon det var nu. Så att det här hade de inte planerat med riktigt. Utan här hänger de. Jo, men den roadkillen som var lite större. En roadkille kan man säga. Det här är en grej som gör att jag känner att jag inte vill käka kött. Överhuvudtaget. Det är den här snaskiga behandlingen. Om du åtminstone kunde sitta någon dalkulla någonstans och plocka fjädrarna av den här stackars hönan. Och någonstans ha någon slags känsla för att man har tagit någons liv. Ha någon känsla för det i alla fall. Då hade jag liksom någonstans kunnat ställa upp på bättre. Men det här, att hänga i sån här plast, just de här plaster, ser ni de där plast, sådär. Att hänga i dem på det sättet. Jag tänker alltid mina fötter, de skulle sitta där, då skulle min fot då, så här, gå ut i vinkel sådär. Ja, så hänger man där utan huvud då. Och mitt huvud ihop med alla andras huvuden. Ligger en stor hög i en hink säkert. Jag vet inte exakt hur det ser ut där. Men det går väl, det är väl någon rör och slag, någon uppsamlingsgrej där. Så åker allt ner i något rör och slag, på något sätt. Och så ner i en behållare där. Det ligger typ 500 huvuden. Det är snaskigt. Det är snaskigt. Om man tänker efter, om man ser på den här bilden verkligen. Om man känner in den här bilden. Så är det väldigt snaskigt. Ser ni låren där uppe? Det är ju som ben. Han har ju ben. De har ju ben, de har armar. De hade ett huvud. De har bröstkorg, ser man där. Och så någon slags könsorgan kanske har suttit där någonstans förut. I mitten där, vem vet. Det är snaskigt. Jävligt snaskigt faktiskt. Då ska vi se här. Ja. Jonas Wenström. Jag lägger inte upp den tyvärr. Men ni kan läsa hans grej, men den var ju rolig. Men jag ska inte läsa den. Upp den heller. Men jag håller med det. Snaskigt är det. Ska vi se här. Jag har fler. Jag ska se några mer bilder. Här är jag, just det. The secret of a genius is to carry the spirit of the child into old age. Mm. Hemligheten bakom ett geni där är att bära själen av ett barn in i ålderdomen. Visst är det så? Anneli har lyckats hårt.
Jag brukar säga, det bor en hippie här där jag bor. Det bor en hippie här, alltså det är hon. När jag träffade henne efter 30 års bortavaro, då var hon inte hippie. Då jobbade hon på äldreboendet och såg ut som en vanlig tjej som jobbar på äldreboendet. Nu sitter hon och syr såna här hippiekläder hela dagen. Hon har så mycket hippiekjolar, hippieklänningar, hippiegrejer. Det är helt galet. Hon ser ut ungefär som damen där när hon sätter på sig sina absolut fränaste prylar. Det är blommigt och randigt och fyrkantigt och fåglar och grejer och stort. Och, ja, fränt. Det ser ut som kaftaner, tycker jag. Hippiekaftaner. Det är häftigt. Jag är så glad. Tacksam. Caution. The media is not a reflection of reality. Ja, det är ju sant, va? Det finns ju inte någonting som säger att media är det idag. Men är det inte sjukt att media... Alltså det är ungefär som att betala för en cykel när du får en anka, liksom. Jag menar, media i sig, det borde ju verkligen vara en reflection of reality. Alltså det är en reflektion av verkligheten, helt enkelt. Men det är ju inte det. Det hittar på mycket, va? Det är helt sjukt. Och speciellt med teleprontern i Amerika, när man ser liksom flera... Det kan vara liksom 50 stycken tv-stationer som säger samma sak samtidigt. Och vad är man när man säger samma sak samtidigt? Ja, då är man körmedlem i någon kör, va? En sån här talkör, kan man säga. Och är man ensam som säger samma sak som de andra gör, då är man bara skådespelare. Då är det ju liksom ett manus alla får, och så läser man det i samma takt. För det gör man. Teleprompten går nämligen i samma takt. Teleprompten är som en liten bildskärm som står framför de här tv-uppläsarna. Eller sitter på väggen, eller var nu hänger någonstans. Och så läser de från den. Och den går ju i samma hastighet över hela världen. Och alla de som läser det, hur kan de säga att de är nyhetsankare? Hur kan man kalla sig själv för ett nyhetsankare? Om man läser bara vad som står på en skärm. Då är man ju skådespelare. Inget annat. Så tänk om de skulle presentera de här nyhetsankarna och säga, och här kommer skådespelaren Rolf McDonald. Han är så jäkla bra. Och så, han är så bra på att läsa. Här har vi nästa. You can't use up kreativitet. The more you use, the more you have. Alltså man kan inte använda upp... Man kan inte göra slut på kreativiteten, alltså bara använda den för mycket liksom, så, och så försvinner den sen. Utan använder man kreativiteten, ju mer kreativ man är och använder kreativiteten, ju mer har man av kreativitet. För kreativitet föder oftast kreativitet. Medan destruktivitet, som jag känner i alla fall, det kan ju ta bort all lust att göra någonting. Om man gör saker som är kreativa, så kommer man med folk som är destruktiva och negativa. Så kan det sluta med att man känner, ja, nu, där försvann min kreativitet, ja, just det. Ja, nej, nu gör jag något annat istället. Det gör jag. Så det är lätt att döda kreativitet, det är det med destruktivitet. Men ju mer man använder sin kreativitet, ju mer har man, ju mer kan man gasa, liksom. Det är vad jag tycker i alla fall. Så ska vi se vad ni tycker. Ska vi se. Det är folk som säger, tycker här, vad kul. Det är så skönt med den här chatten, för den har ett eget liv liksom. Jag sitter och pratar medan ni chattar. Ska vi se. Vilken skön chatt ni har, alltså. Det är bra att det är en chatt, alltså, det är ju det. Sen ska vi växa mer och mer. Jag har ingen brådska. Det var också en grej som jag har fått frågor om. Här var Jonas. Den säger ni, kom också mitt emellan allting. Jag hade velat vara med om hippietiden, men föddes senare. Jag var ju med då, alltså, men jag var inte så mycket hippie. Jag samlade ju frimärken och odlade fisk, akvariefisk. Så jag var inte så mycket hippie, kan man säga. Men man föddes ju in där i... Jag var väl 13 år, tror jag, eller 14 år när Woodstock var. Så jag var lite för liten för att just vara med just då. Men
bara ett par år senare så köpte man ju skivorna och filmen kom ju ut. Va? Det kommer jag ihåg, den åkte jag direkt och såg. I Blomstermåla Folkets hus. Och det kändes som att... Det kändes som att vi var närmare direktdemokrati då än vad vi är idag. På ett sätt. Men på ett annat sätt har vi aldrig varit närmare än vad vi är idag. Förr kändes det kanske inte som att vi behövde det på samma sätt. För vi litar ju någonstans. Jag tror många litade på politikerna förr i tiden. Och jag vet inte, men ibland tror jag att de var ärligare. Ibland kan jag tro så, men det är nog bara, det är nog lumpaminnen tror jag. Nej, man det kändes inte som att man behövde tänka på att folket skulle bestämma för att... Eller så hade de lurat oss så hårt så att vi inte fattade att vi var lurade. Antagligen var det så. Rätt sagt, det är klart det var så. Men idag, alltså vi är så nära att få ihop det här. Jag får beskedet tror jag idag, hoppas jag. Jag hoppas jag får beskedet om de här som hoppar av från ett parti någonstans i Sverige. Om de fixar och joinar med knapptryckarna, jag ser det som... Om de gör det så skriver de historia. Jag vet inte om de fattar det själva, men de gör ju det. De kommer vara omnämnda på många ställen. Plus att andra kommuner kommer vi att tagga på sen och visa den här kommunen som en, som ett pilotfall. Titta vad de gjorde där, det kan ni också göra. Företräda folket. Och den dagen folket blir förbannade nog att slänga ut både riksdag och regering och kommunalgubbar från sina ställen. Den dagen... Ni som har hoppat över till folkets röst redan nu i kommunen, ni kommer garanterat att ha kvar era jobb sen. Och ni kommer säkert få jobb som någonting för oss andra. För ni har visat mod och kraft. Ni har visat att ni vågar. Och människor som vågar ska man ta hand om. Så jag tror att det bästa ni kan göra för er karriär, er politiska karriär, hoppa av det stället ni är. Ni behöver ju inte egentligen ändra åsikt för att hoppa av till folkets röst, knapptryckarna. Ni behöver inte ändra någonting. Ni kan ha kvar era åsikter. Det är det som är grejen. Alla människor får ha sin egen åsikt. Men som politisk vilde då, som det heter, om man är avhoppare, så behöver man inte ändra åsikt om någonting. Man behöver bara föra fram den siffra som finns på en röstmodul på utsidan av kommunen eller riksdagen. Eller regeringen. Man behöver bara föra fram de siffrorna som står på den modulen officiellt och säga att folket har röstat här. Och kommer någon och säger då att det är ju inte folket, det är bara 15 000 som har röstat. För vi har ju 15 000 på Facebook till exempel som röstar. Då kan man alltid svara tillbaka och säga att jag har 15 000 i alla fall fler än 439, eller hur? Eller 439, sorry. 349 är det, snälla gud, i... En, du ser. Ja, så är det. 349 är det. Och så är det ju mer demokrati med att 15 000. Men tanken är ju att vi ska komma in med massa vilda nu. För det känns som att om det här går igenom, då är vi på bana. Men vi kommer jobba för den grejen oavsett. Om de säger nej, då kommer vi söka upp ett nytt gäng någonstans som känner att de har blivit svikna av sina partier. Det är mycket sossar som känner sig svikna. Det är mycket SD-människor som känner sig svikna. En och annan moderat känner jag som tycker de har svikit hårt. Mm. Så det är nog ganska enkelt att ragga dem. Men det är alltid de första som är svårast. Men det är å andra sidan de som skriver historia. Det är de i slutändan som kommer få den mentala belöningen för att de har varit modiga. De har vågat, va? Det är bra som fasen. Ska vi se här. Du. Ja, här säger Jonas en grej här. En intervju med Jonas Johannes Haddad från Mod skulle vara intressant att se. Ja, jag gillar honom. Han har mycket bra grejer, men vi kommer inte helt överens. Och det behöver man inte göra alls faktiskt. Men ja, han har mycket bra saker att säga. Ibland tror jag att vi kan ha de här diskussionerna live och så. När åsiktsmaskiner kommer igång. Jag känner mig själv som en liten åsiktsmaskin ibland. Och i vissa grejer jag är med i, så ibland så känner jag att jag vill ju bara åsiktsmaskiner. Men det är klart, sådana behövs också, va? Det tycker jag.
Men de intervjuerna som jag tycker är absolut viktigast är när man intervjuar någon, som jag ska intervjua tjejen som kan det här med strålning nu, som Jonas hade tagit fram. Hon är jätteduktig och känd. Så att henne ska jag intervjua för att hon kan ge oss så mycket intressanta upplysningar. Så det är någonting som gör att folkbildningen blir lite bättre. Folkbildning är jätteviktigt. Och det är det som, det är det som jag tycker att alla borde fundera på. Jag gillar ordet folkbildning. Inte som grundskolan. Grundskolan, ett ögonblick. Grundskolan är ju ingen folkbildning, tycker jag personligen. Det är mer korvstoppning, liksom. Korvbildning. Folkbildning, det är oftast när man blir lite äldre, man förstår liksom, jag behöver inte ha nytta av det och det, men jag har väldigt stor nytta av det och det. Och så lär man sig det man har nytta av. Och det man kan använda i verkliga livet sen också. I skolan fick man lära sig vilka år alla kungar föddes och dödde. Det är ganska tråkigt. Speciellt om man tänker på att de flesta kungar, de var bara ute och roffade åt sig saker. Det är krig och skit och elände. Och var det inte krig utanför landet, så krigar man med den egna befolkningen genom att åka ut och snor deras stålar. Och så skulle man lära sig när de födde och dödde sen. Jag är mer intresserad av att veta att de verkligen har dött. Och att det inte kommer fler. Men det kommer ju fler hela tiden liksom. Ja, här skriver Tony Karlsson här. Jag har byggställningar så vi kan få upp den här tavlan. Ulf Bergstrand. Ja, det gör det. Det är bra. Gud vad jag har pratat länge nu. En och en halv timme. Och det var inte meningen. Jag har tänkt inte göra det idag. Men jag ska se om jag har några fler bilder som är viktiga. Ja, det här är en viktig bild. Den nya världsordningen. En del säger att det är en konspirationsteori. Och det har jag hört. Uffe, ni får inte hålla på med konspirationsteorier. Då ska jag upplysa alla om det. Att, jo, det får jag göra. För det finns konspirationer. Det gör det. Och jag har bara teorier om en del av dem. Inte om alla. Utan om en del av dem. Det här till exempel, det här är ingen teori. Georgian Guidestones, det är ingen teori. De fanns där. Tills någon fick spelet och placerade en bomb på en av stenarna och sprängde den. Och då kom den grävskopa lite, eller en sån här caterpillar eller vad, och rev resten och körde bort det. Det här är ett historiskt monument. Ingen vet egentligen vem det var som satte dit, utan man vet att han som beställde det, eller han som var inne och betalde kontant för att få det uppsatt, han kallade sig själv för Mr. Christian. Mr. Christian. Och där står det på 12 olika språk om världens, inte undergång faktiskt, det är ganska bra grejer som står där. Det mesta är riktigt bra alltså. Förutom att det står att världens befolkning ska minskas till 500 miljoner. Den är lite tveksam, va, eftersom vi är 10 miljarder ungefär idag, eller vad vi är. Då ska vi alltså ta bort 19. Vad blir det? Fel. Det blir alltså då... Oj, jag kan inte ens räkna idag. Det blir ju en tjugondel kvar bara. Det blir en tjugondel kvar av alla människor. Om vi är 10 miljarder. Och vi ska bli 500 miljoner. Jag tycker jag får till det så. Det kan vara fel. Jag kan ha räknat fel, för jag är trött idag. Full med tankar om som kretsar runt Micke Nordfors. Jag pratade med honom bara ett par dagar innan. Jag fattar inte att det är, att man inte kan ringa till honom längre. Jag förstår inte det. Varför kan man inte göra det? Jag kommer inte se honom på någon demonstration heller mer. Det är skitkonstigt. Det är en konstig känsla. Det är som att man har dragit bort en naturkraft ifrån oss allihopa. Men ja, det är en konstig känsla. Jag vill verkligen prata med honom. Jag skulle fråga honom, kan du inte sluta med det där som du stoppar i dig bara för att få bort smärtorna? Kan det inte finnas något annat? Men det går liksom inte att ringa och säga det längre. Utan han har inga smärtor längre. Tror jag inte. Men borta är han. Ja, det är märkligt. Jag har ett par bilder till bara så är snabba här. Här har vi en annan bild som är intressant. Och det var gårdagens, tror jag, sändning. Det här är en jätteintressant bild. Vad är det som gör att man vill åka till ett annat land, läggas på marken bland lera och skit, med ett gevär som bara dödar andra? Har du otur så dör du själv också ovanpå alltihop. Det är inte bara det att du ska skjuta andra. Du kan också bli skjuten själv. Det är alltså, det är inte win-win, utan det är bara lose-lose. Det är bara förlora och förlora. Det är väldigt...
Så faktiskt. Allt i livet har en mening, säger Jonas. Jag vet inte. Jag vet inte om det här har en mening. Alltså. Jag vet inte. Nej, det är så dumt bara. Det är så dumt. Det är så dumt, dumt, dumt. Ja, hörni allihopa. Nu tycker jag att jag har pratat sönder er fredagskväll. Nej, det är mycket kvar. Klockan är bara... Ja, det är fast inte ens 10. Så nu är det dags för mig i alla fall att gå och kolla på en film. En långfilm från Hollywood. Ja, det kanske man inte ska göra. Man ska nog inte kolla på dem där egentligen. Men det finns en och annan film som är som berör. Sen vet jag att det här med bröd och skådespel. Visst är det så. Får vi bara lite bröd, lite skådespel. Man har mat och lite underhållning. Så blir det bra. Mat och underhållning. Man sätter sig framför tvn och glor. Käkar lite popcorn. Dricker lite vin. I mitt fall. Jag dricker ju inte vin. Jag gillar däremot det här. Druvjuice finns på Ica bland annat. Jättegott. Det är innan det blir vin. Innan man förstör det med alkohol. Druvjuicen är fantastisk. Hörrni. Jag säger bara det. Jag tycker det är så underbart att ni finns allihopa. Och jag ber om ursäkt att det blev så långt idag. Och egentligen skulle bara varit jättekort. Jag sa det till Andy. Idag blir det kort. Kort och intensivt runt Micke Nordfors. Men det finns så mycket som vi kan snacka om allihopa. Och det är skönt att träffas här på nätet. Och så ska ni framför allt förstå en sak. Att knapptryckarna finns. Knapptryckarna är ingenting som vilar. Knapptryckarna är ingenting som backar. Vi förlorar heller inte medlemmar, som någon sa. Hur känns det att förlora medlemmar? Ja, några stycken. Några få, men det har ju kommit så många fler. Så jag förstår inte riktigt var problemet ligger. Nej. Alla ni som har förstått det här med direktdemokrati, vad det handlar om. Att det bara handlar om att vi ska rösta själva på alla stora frågor. Det är inte så svårt att förstå det, tycker jag. Faktiskt. Oj, här har vi ett samtal här, men det får vi strunta just nu. Ja, tack som sagt då. Fredag kväll. Glöm inte bokmässan. Den sjunde oktober. Biljetter kan ni köpa på knapptryckarna.se. Och där finns det en liten knapp som heter Gå till butiken, tror jag så. Där kan ni gå in och så kan ni köpa biljetter. Den kostar 495 spänn. Och där kommer ni att känna en behaglig känsla när ni kommer dit, för att ja, det är som en stor familj som ses, som har bara bra saker att snacka med varandra om. Och taket är högt alltså. Väldigt högt. Det är så befriande. Och idag fick jag också reda på att Gyllengam, nu tar vi makten, han kommer till bokmässan. Jag ska kolla en grej. Ögonblick. Så ja. Ja. Just det. Eftersom jag sa just det att Gyllengång kommer. Han kommer besöka bokmässan och vara med där. Jag ska se om jag kan försöka få honom att gå med på att sitta och bli intervjuad på bokmässan. Och då sänder vi live också, tror jag. Fast det kommer nog inte göra live där. Nej, det kommer inte göra. Vi kommer att köra en intervju bara där. Så blir det nog. För jag vet det. Lovar man live och sen blir det inte live, så blir det konstigt. Men det ska vi göra. Vi ska få honom att berätta hur han gjorde den här. För han berättade delvis idag för mig hur den här låten kom till. Och jag kan ju säga en sak bara. Jag kan ju bara säga en sak. Jag log ju så att jag trodde munnen skulle lossna liksom. Nej, det var... Vilken story. Så på den vägen är det. Ska vi se här. Så nu tycker jag att vi gör så. Vi kan lyssna på den låten. Det tycker jag låter som ett bra avslut nu. Och det är ju fred och allting. Så det är bara klackarna i taket, som det heter. Och...
Här kommer farbror. Ja, vad heter han? Mattias Gyllenholm. Har du tröttnat att höra på löften som sen sviks så fort valet är klart? Detta ständiga tal om förändring medan frihet försvinner var dag. Vi är många nu som ser en äta väg kvar. Frihet ledigar er och hem och kom aldrig tillbaks. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Det är vi, det är någon, det är vi. Denna fars, denna usla teater av regering och opposition spelar med för att bli kandidater till den överstatliga maktens union. Vi är många nu som genomskådat er plan. Ni förråder er folk, skor er själva, det står allt mer klart. Nu tar vi makten som vi har. Vi är fria om vi själva vill. Så kom med oss, stå inte kvar. Somehow time flies.
watch it unfold. Wipe the mud off of your face. Low down and dirty, this is all a disgrace. Gotta break out from here. Gotta move away from here. They rule with fear. Let's take to the street. Let's live our lives. There's no new normal, just a pack of lies. How to live. You got your lockdown, I got my free will. Now is not the time, hanging on the fence. You and I, we got to say how this will end. Gotta break out from here. Gotta move.